Vår sista bonde är en gris-, får- och potatisbonde som heter Magnus. Han är 59 år och bor i Atlingbo på Gotland. Magnus drömmer om en böna som vill hänga med på en sväng med hojen. Och han saknar verkligen tvåsamhet. Vad jag längtar mest efter är för fan en kram. Lite mänsklig värme. Kojs. Vi är inte en skapta för att leva ensamma heller. Va? Vi behöver ju ha någon bredvid oss. Men det är ju inte svårare att koka två koppar kaffe än en kopp. Min förfäder köpte väl den här gården 1902. Och sen har den gått i arv. Jag har tagit över efter min mor. Ja, men det är härligt att bo så här ute på landet. Man behöver inte oroa sig för att grannarna ska tycka någonting om musik eller att motorcyklarna brummar eller någonting sånt. Min passion för motorcykel, det är ju bara HD. Att svänga ut från gårdsplan och så sen ge lite gas och sen går den loss i rullgrusen och ja, då växer hornen och då är det gott att leva. Fy fasen. Linda ringde och tyckte att jag skulle åka och hälsa på henne i Stockholm för att hon ska få ett litet barn när som helst. Så att hon vill vara på hemmaplan. Så därför så får jag ge mig till Stockholm. Hej! Hejsan! Hur är läget? Ja. Alldeles perfekt, hör du. Du hittar hit i alla fall. Ja. Sveriges huvudstad ska man väl kunna hitta till. Jag tänker att vi går in och sätter oss någonstans, där det är lite varmare. Ja, lite varmare. Det är kallt. Ja. Vi går in och pratar om sånt som värmer, ja, kropp och själ. Gärna det. Har du varit här ute någon gång? Ja, jag har varit på Lidingö förut. Med motorcykelvänner naturligtvis. Ja, jaha. Men det är lite roligt det att du är både bonde och motorcykelknutte. Får man säga det? Varsågod. Ja, tack. Jag tror att jag är romantisk. Jag tycker om att överraska, att pyssla, att fåna mig lite sådär. Kom ihåg liksom så här att ja, idag är det 100 dagar sedan vi träffades. Så då är det blommor på bordet eller något sånt där. När tjejen minst anade. Jag vill gärna ha någon att skämma bort. Du har varit gift en gång. Oh. Och ni var gifta ganska länge. Och vi har tre barn tillsammans. Ja, ni har tre barn, oh. Ja. Mm. Men efter det så har du också varit förlovad två gånger. Ja. Oh. Jag tycker det är vackert med ring på fingret faktiskt. Mm. Jag är lite gammaldags och traditionell sådär. Ja, det förstärker ju beviset på kärlek. Jo, ja, visst gör det det. Du själv då? Ja, jag är ju både förlovad och gift. Ja. Är det något fel med det? Nej. Det är det ju inte. Men bara en gång än så länge. Ja. Vilken amatör. Ja. Jag tycker att det är viktigt att i en tvåsamhet att man bor tillsammans. Och för mig så är det här med att ta en ring på fingret. För mig så har det en viss betydelse. Ja, men säg, hur tycker du att hon ska vara då? Ja, att hon är någorlunda jämnårig. Att hon har en livserfarenhet av motor, av livet på landet. Att hon kan flytta hem till mig, ja. Någonting annat som är viktigt för mig, det är ju det här med humor och respekt. Och så sen försöker jag då ha massa ironi också. Ja, vad ska vi mer säga? Men det var väl jättebra. Och liksom tvåsamheten är underbar. För tänk vad roligt det är när man har lösa korsord. Då klarar man av dem. Det klarar man aldrig själv. Bara en sån sak. Jo, så det, men det handlar om mer än korsord, om vi säger så. Men visst känns det spännande det här nu? För nu känns det som att allt kan hända. Jo. Och förhoppningsvis så kommer jag med en hel bunt brev till dig. Mm. En hel säck. Ja. Kappsäck full med brev. Det värsta du har varit med om hittills. Jag har ett stort behov av att ha någon att skämma bort. Att finnas till för någon. Så är det mysigt att gå hand i hand. Det längtar jag faktiskt efter.